och välkomna till en ny vecka. Vi är ju inne i vecka 35, slutet av vecka 35 till och med. Så det börjar verkligen, verkligen, verkligen närma sig nu. Men jag tänkte att jag först bara ska göra en liten uppdatering sen förra veckans video. För den var ju inte superrolig, eller jag hade inte haft en superrolig vecka. Men ja, järnvärdet har jag inte kollat än, så det vet jag inte hur det ser ut. Men SF-måttet har jag varit och mätt en gång till och det hade växt, så nu går min kurva uppåt, så vi hoppas att det fortsätter på det viset. Men jag har fortfarande ont. I magen. Jag hoppas att det slutar, men det var ju många av er som hade haft liknande, så förhoppningsvis så är det ingen fara, utan det är bara att härda ut helt enkelt. Och den här helgen har vi haft en riktig fixarhelg. Så ni ska få kika på det lite nu, tänkte vi. Resultatet från, eller för skötbordet, det är ett vägghängt sådant som ni ser av kopfällbart. Och vi bor ju i en tvåa och får inte rum med skötbord i badrummet och ingen annanstans heller egentligen. Så det här känns som det bästa alternativet för oss. Och det har ju hyllor så vi kan ha lite bra saker och det är väldigt lätt att fälla ihop och ska hålla för 50 kilo, så det ska ju inte vara någon spara det här. Så jag tror att det här blir väldigt bra. Skönt att ha det klart i alla fall. Nu har vi alltså rört oss hela vägen runt sängen och kommit till vår lilla bebishörna här. Så här får vi ju se om den lilla kommer vilja sova. Den har en sovplats i alla fall, men den kanske kommer sova hos oss den första tiden. Men det här har varit lite som en drömbild i mitt huvud, att få spjälsängen på plats. Och det blir lite mer på riktigt att här kommer vår bebis faktiskt vara. Så det känns jätteroligt. Och så har vi lite, nu syns inte ens, men det är lite lådor här under. Och när man bor litet så är man tacksam för varje lite extra förvaringsrymme som man faktiskt får. Så det här hoppas vi också blir bra. Vi har fått frågan om vi kan gissa saker om bebisen som kommer. Mm. Så det tänkte vi göra nu. Ja. Ska vi börja med datum kanske, när bebisen kommer. För det är tänkt, eller det beräknade datumet är den 25 november. Jag tror att den kommer komma lite tidigare. Jag tror den kommer den 22 november. 22. Vad tror du? Jag tror den 17. 17. Jag förlorar den 19 och du den 9 kan vi säga. Mm. Så det kommer bli tajt oavsett när den kommer. Mm. Okej, datumet har vi där. Kön då? En kille eller en tjej? Jag tror en tjej. Du har ju sagt kille. Ja, jag vet. Men det kommer inte bli det. Men jag tror också att det är en tjej. Barnmorskan sa ju mer tjej än kille. Men det kan ju lika gärna vara en kille. Mm. Men vi tror tjej på det två. Mm. Mm. Ja. Längd och vikt. Jag tror 48 cm lång. Längd först. Jag tror 49 cm. Och vikt 2875. Jag tror att vi kommer komma över 3 kilosträcket. Jag tror 3089 gram. Det tror jag. Ska vi gissa tidpunkt på dygnet när den kommer också? Jag tror att vi kommer få åka in ikväll eller natt och att den kommer på morgonen. Jag skulle gissa klockan 8 på morgonen. Jag tror klockan 7 på kvällen. 19.00. Det blir spännande. Vi har ju ingen aning om hur det här blir. Vi får se om någon av oss har rätt på någonting. Ja. Vem som är närmast. Men det var väl allt för denna vecka. Ska vi ta en kik på magen kanske? Det kan vi göra.
bättre i magen i slutet av vecka 35. Så kan den se ut då helt enkelt. Det var allting för den här veckan. Vi hoppas att vi ses om en vecka igen. Gilla det här klippet om ni tyckte om det och prenumerera på kanalen. Hej då! Hej då!